Hej, jag heter Marcus. Jag ska läsa en del ur det bokprojekt som jag hoppas att debutera med. En tvär bromsning ryckte honom i sömnen. Munnen var torr och huvudet värkte, nästan vibrerade, men det verkade vara framme. Han klev ur bilen och höll sig i dörren tills blodet började röra sig upp i benen. Chauffören satt på motorhuven och pratade med ansikten han inte kände igen. Klockan var närmare 5 på morgonen och det hade stannat vid ett läger byggt av lastpallar och kartong. På den steniga marken låg mängder av tillplattat skräp och alldeles intill höjde sig ett par bropelare i betong över läget. Han vände sig om, såg förbi några ensamma träd mot en stor väg som var kantad av industribyggnader och företag. Trafiken tycktes passera där oavbrutet. Inte mer än 30 meter från honom. Grigore ryste i morgonluften, sträckte sig efter skinnjackan i baksätet. Sommaren här skulle bli lång. Den första som kom fram var Mihas. En ryckig kille i tjock kofta under den rödvita jackan. Det var svårt att hinna med i hans chatter om hur det var ordnat i lägret. Kvinnorna såg en bit från elden, men på kvällarna var alla välkomna att äta tillsammans. Vi är 10 här nu, tills vintern, då blir det för kallt. Svenskarna arbetar inte längre på bron, de vågar inte röra oss. Mias var ung, tänkte Grigore, och naiv. Verkligheten skulle snart märka också honom. Efter att Grigore hämtat resten av packningen ur bagageluckan närmade sig en ung kvinna med platt långt hår och röd sandkjol som svängde från höfterna. Tyget skiftade mjukt mellan ljus och mörker. Han släppte ifrån sig väskan på den svarta säcken på en fläck av torkat gräs. Lachita Farin, mitt namn är Katarina, sa kvinnan. Jag ska visa dig var du får sitta. Min plats är nära dig också. Grigori kramade hennes hand med sina och tackade. Han tog fotot på Engla och Anna i väskan, lade det i anteckningsblocket och stoppade ner den i innerfickan på jackan. Kan jag lämna det här? Frågade han och såg ner på sin packning. Hon nickade. De gick längs vägen mot centrum. Katarina förklarade att platsen de var på kallades Sundbyberg och att hennes man höll sig i tunnelbanan kring uteserveringarna inne i Stockholm. Han hade aldrig kunnat sitta stilla, sa han och skrattade. Hur många barn har du? 2 döttrar. Min lilla pojke är hemma i Rumänien. Igår såg efter en spårvagn som gled förbi på andra sidan vägen. Han svalde hårt för att inte förolämpa henne. En mor som övergav sina barn var ingenting värd. När hon visat honom hans plats utanför Ica-affären och senare tunnelbanan där hon själv satt, så vände det tillbaka. Det kom upp ur gångtunnel och hon nickade liksom med hakan in i en liten affär fylld med godis och drycker. Här får vi handla. Du sa att du behövde cigaretter, förklarade hon. Han gick in och ställde sig bakom en svenska som skulle betala. Han var blond och kortklippt som om hon inte ville vara kvinna. Hon sa något till mannen bakom disken. Hennes röst var snabb och snärtig. Sedan provade hon olika kreditkort. Letade i handväskan och tittade då och då upp. Tydligen saknade hon riktiga pengar. Grigore såg sig omkring. Katarina stod kvar vid ingången och skrev något på en bit kartong mot utsidan av den glasade väggen. Han kände efter mot bröstfickan på skjortan.
Han hade 3 svenska sedlar, 140 kronor, som han fått växla med Mihas mot 20 euro. Grigori gav mannen bakom kassaapparaten i sedlarna och då vände sig kvinnan mot honom. Hon såg oförstående ut och blinkade flera gånger. Hennes mun öppnade sig lite, men sedan stelnade hon, tog växeln från disken och skyndade sig mot utgången. Du kan använda den här på tågen också, förklarade Katarina och gav honom kartongbiten när han kom ut med cigaretterna och en kaffe. Vad står det? Frågade han. Ditt namn och att du behöver pengar till dina sjuka barn i Rumänien. Hennes ord blev till stickor i huden. Men det är inte sjuka, vi bor inte där. Hon skrattade men satte handen för munnen. Nu går vi tillbaka. Du kommer förstå. Tack.